framföra två egna låtar. Och den första har Kent skrivit musiken och jag har skrivit text. Och den här skrev vi faktiskt till en väldigt god väns begravning. Men den kan innefatta många som vi har haft med oss och som inte längre finns kvar. Men som fortfarande betyder otroligt mycket för oss. Nu är vi hemma någonstans. Ett kärlek.